Så innan folk börjar undra varför jag öppnar packs när jag har sämst packluck i hela FIFA-communityn, så har jag fått reda på att Fellaini är in form. Eftersom han är min favoritspelare i hela världen så måste jag öppna mer packs. Så ja. Och jag har bara köpt 6000 FIFA-points den här gången. För att ju mindre point FIFA-points du köper, desto bättre packluck får du. Så om du köper 12000 får du ingenting. Och jag är ett levande bevis för det. Så första packet, 6000 FIFA-points. Snälla. Nej. Det börjar som vanligt. Okej, okay. Andra packet. Det är många som har sagt att jag måste klippa mig för att få bättre packluck, men... Ja, det borde jag kanske göra. Nej, men jag börjar överväga och klippa mig snart, för det börjar bli för långt nu. Ingen border down, va? Och nej, men... Nej. Och för er som undrar varför jag, hur jag kan ha nästan 500k, så har jag ju öppnat paket utanför YouTube. Men eftersom ni ser exakt vad som händer på skärmen så tror jag inte jag behöver förklara varför det inte har kommit några videos på det. Redan öppnat för 1350 tror jag det blir, och fortfarande ingen border down, även att vi inte köpt 12000, inte ens en rare. Ja, vi skippar för det tar så jävla lång tid. EA, de gillar nog inte mig helt enkelt, så jag kanske måste klä ut mig till någon annan. Alexander kanske klä ut mig till en fuckboy och se dem reagera, för ni ser ju vad som händer. Och vi får... Ja, jag trodde det var något bra, men det är givetvis öppnat för i princip en tredjedel. Så jag börjar verkligen övertyga om jag inte ska klä ut mig till Alexander och se vad vi får. Ingen border down. En rare, men... Ja. Jag lovar att om jag kommer börja skaffa fade och sånt, börja gå med klockor och sånt som Alexander har börjat med, då kommer jag säkert få någonting i pakt i det som är det sjuka. Och bli lika glad som han. Okej, okay, jag öppnar två paket efter denna. Om jag inte fått någonting då, då är det dags. Okej, okay, ingen border och... Och... Nej, ingen border down. En sällsynt och första på 100 paket. Och... Dumbia. Nej, Bonny. Inte ens Dumbia. Okej, okay, sista paketet. Om jag inte får något i denna, då är det dags. Klä ut mig till Alexander eller bara byta kläder. Okej, okay, ingenting och... Då är det dags. A few moments later. Okej, okay, så. Jag ser ut som en jävla... Till och med jeans på mig har jag inte haft på 6 månader typ, men... Vad gör man inte? Okej, okay, så. Fuckboy Ossard. Fan vad cringe. Första paketet någonsin. Se om vi kan få någonting. Flexing. Nej. Inte ens en rare. Vi fick ju för sig en Arsenal-spelare, så det kanske är ett tecken på att det kommer bättre tider, även att han är den sämsta spelaren i hela Arsenal. Men andra paketet, vi har ju för sig bara 3000 FIFA-points kvar, så det borde ha lite tur. Ändå ingen border down på nästan 3000 FIFA-points. Och inte en, i och för sig 88 pace, så det är väl alltid någonting. Och i en border down, första på hela paketöppningen, och... Vi hade ju kunnat få jävligt mycket bättre, men jag tar det. Okej, vi hade verkligen kunnat få väldigt mycket bättre än det där. Okej, så en border down på 3 pack. Sen då helt okej. Se om vi kan få 2 border downs i rad. Det kan vi få. Hur är det möjligt? Vad händer? Okej. Nej. Man vet ju att det inte är Ronaldo, men det blir ändå den där... Nej, fan. 3 border downs i rad, snälla. Nej, non rare. Ändå en rare. Sjätte eller femte paketet, jag tror det är någonting sånt. Och ingen border down. Ändå en rare. Rare. Vi fortsätter med det. Och ändå helt okej, okay, tror han går för 2 miljoner kanske, så det är bra. Helt okej, okay. Han går ju för lika mycket som Falcao, så det är väl bra. Sen fick vi ju även Jesus, synd bara att inte Gabriel Jesus. Okej, okay, nu känner jag att det är en border, och det lär det vara också. Annars blir den sådär, ja. Och Gabriel Jesus får vi inte. Varför tar det så lång tid? Snälla! Nej. Okej, vi har öppnat för, vad blir det, 1000 eller nästan, eller typ 2000 nu med det här. Och det är ändå, det har redan gått bättre, det gjorde det på typ 3 första packen, men
Han trodde det var Benteke. Men Origi är helt okej. Okay. Ta det. Se om han är värd mer än 1k om det inte blir discard. Då så. Kanske såhär, jag alltid ska öppna mina packs. Jag har i alla fall fått lite luck på, eller luck, tur på typ 2-5 FIFA points. Fortfarande ingen border down på senaste 10 paketen. Det är första non-raren dock. Och border down, första på svinlänge. Ingenting dock förutom en vanlig border down. Och det kan inte vara någon bra för Brasilien News wants to watch. Ändå fick vi Jonas. Så det är bra Jonas. Synd att han är värd mindre än... Ja, det där var ju nästan lika bra även att jag tryckte fel. Okej, okay, jag trodde han var värd ingenting. Och det är han ju i princip, men ändå 1000 är bättre än ingenting. Det där made ingen sense. Men vi tar alla kontrakt och diskalar resten. Så har vi nästan 500k. Ja. Så öppnar vi... Det blir, vad blir det? 4 till efter denna, så det här är femte sista. Kom igen! Nej. Skip. Nu har vi ändå 500k, så vi har... Fått lite coins ändå på de här. 3 paket kvar efter denna. Och ingen border. Och han, ja, han är sämst. Han förtjänar fan knappt. Okej, okay, 3 paket kvar. Om jag får någonting i de här 3. Hade det väl bara varit bra. Snälla border, ingen border. Och ja. Okej, okay. Näst sista paketet ändå varit en helt okej okay pack opening. Skulle vi kunna få en border? Ja, och... What's the watch? Och... Egypten. Okej, okay. Salah helt okej. Okay. Trodde det var Neymar, Mbappe eller någon. Höll på att dö där när jag såg att det var en wants to watch. För jag tänkte på vilka det kunde vara. Ändå helt okej, okay, Salah tror han kanske går för 100k, 150, ändå helt okej. Okay. Ska vi se, Salah borde gå för någonting okej. Okay. 200k-ish. Så det är ändå bra jämfört med att den här paketöppningen egentligen har varit sämst. Förrän vi tog på det här så... Okej, okay. Sista paketet ändå fått Salah, så jag är ändå ganska nöjd. Första bra spelaren, första walkout. Ingen i denna dock, men ändå under non-rare, men jag skiter i för vi fick ändå Salah. Så, om ni vill se mer pack openings av Fuckboy Ossard, gillar den här videon. Om vi kunde nå 7 miljoner likes så kommer det 10 videos imorgon. Tack i alla fall för att ni har videon och ha det. Fan vad sjukt att vi fick Salah ändå. Fan, vi drog ändå in typ 300k på denna ju. Egentligen allt när vi hade detta så...